Journalisterna Åsa Larsson och Jack Werner startade Viralgranskaren som bland annat fått Stora journalistpriset. Idag driver de Källkritikbyrån, Sveriges landslag i källkritik. Ja, här står vi fast Sverige skulle ha gått i karantän i tisdags. Helt sjukt! Stefan Löfven skulle säga det. Att nu går Sverige i karantän, det blir ingen mer utegång för er. Ikväll vill jag vända mig direkt till er, det svenska folket. Det nya coronaviruset prövar vårt land, vårt samhälle och oss som medmänniskor. Nu behöver varje person förbereda sig mentalt på vad som väntar. Ändå står vi här. Det är ju mycket rykten så här nu när det är corona på gång. Alltså alla är rädda och ingen förstår riktigt vad det är som pågår. Till exempel Sam, alltså vår producent Sam, han hade ju hört något, eller hur? Förra söndagen, när vi fick veta att Stefan Löfven skulle hålla tal till nationen, vilket typ aldrig hänt. Mm. Då fick jag en bild via Insta från en kompis som hade fått från en annan kompis. Vi kanske kan läsa vad det stod. Jag har fått information som verkar stämma till 100% från en hög chef inom brandkåren i Stockholm och som jag gärna vill dela med mig till dig så att du ligger steget före och kan meddela dina nära och kära. Talet som Stefan Löfven ska hålla ikväll är att Sverige kommer gå i karantän från och med tisdag och informationen jag har fått av denna mannen brukar stämma. Så om det nu stämmer så betyder det att det kommer vara kaos i butikerna imorgon. Så jag vill bara att du ska veta så att du är steget före. Jag hoppas såklart att informationen jag har fått inte stämmer, men mannen som har gett mig informationen innan har haft rätt. Det var bara det jag ville. Stefan Löfven håller tal ikväll. Det gjorde han. Det där är ju grejen med information i kristider. Att vi vet så lite, men alla vill veta så mycket. Och därför blir all information guld värd. Och alla ska hela tiden hoppa på minsta lilla grej man kan tänka sig vara säker på. Tänk till exempel toalettpappershamstringen. Ja, toapapper. Den handlar ju helt och hållet om att några tror att alla andra vet något som de inte vet. Och alla andra verkar köpa toalettpapper. Jaha, då måste vi också köpa toalettpapper. Och så tänker alla så. Och så börjar alla köpa toalettpapper. Det är hela en stor bild av hur lite alla vet. Och men hur starka drivkrafterna är när vi väl blir lite rädda. Ja, ja, absolut. Och tisdagen kom och gick. Mm. Och inget hände. Nej, vi står ju här. Ja. Inte i karantän i alla fall. Men alltså, vilka är det som vill sprida sådana typer av kedjebrev? Vad är liksom syftet? Det finns syfte och syfte. Alltså, det finns sällan ett syfte, tycker jag. Det är sällan så att någon säger jag vill skrämmas, jag vill göra människor rädda. Men det blir så ändå. Ja, det blir så ändå. För att poängen är att vi tar till oss av all information, hur svag den än är, hur dålig den är, hur osäker den är, så bara köper vi den. Och samma sak hände ju i USA också. Där har det ju gått en massa rykten om karantän, ifall en stad ska sättas i karantän. Det har gått runt via Facebook-meddelanden, och sms och snaps och så vidare. Jag har en liten personlig favorit. Det är den här med Emma Bloomberg. Om man har haft koll på amerikanska presidentvalet, då vet man att Michael Bloomberg, för detta borgmästare och numera miljardär i största allmänhet, tror jag. Han ställde upp som en demokratisk kandidat i presidentvalet. Han har en dotter som heter Emma. En historia har cirkulerat i USA om att någon har käkat lunch med Emma Bloomberg. Mm. Och så plötsligt har det börjat ringa i Emma Bloombergs telefon. Och då har det varit för att alla hennes högt uppsatta kontakter och chefkompisar har hört av sig till henne för att säga nu går New York i karantän. Mm. Men det är ju alltid så. Det ska vara någon högt uppsatt, alltså en hög chef inom brandkåren, en miljardärsdotter. Vi måste helt enkelt, för att tro på de här sakerna, så ska det vara någon som vi tänker kan ha koll. Vi lägger in en läkare, en forskare, en högt uppsatt chef och så vidare. Det finns ju ibland också så här, en städare som råkar höra ett möte. Ja. Alltså det är bara någon som har information vi inte själva har. Där vore rimligt. Ja. Och det här är ju samma sak i de här kedjebreven som sprids. Ja, precis. Det finns ju människor som tänker kedjebrev. Aha, du menar fysiskt brev. Kanske inte så många längre. Och så finns det de som tänker kedjebrev. Du menar mail. Men de flesta kedjebreven vi ser i vardagen, det är egentligen bara typ sociala medieposter. Folk har copy-pastat en text, lagt upp på sociala medier och tryckt publicera. Det är ju så kedjebrev ser ut idag. Ja, precis. Och det var ju ett ganska stort ett som gick runt. Det hade en massa problem i sig, en massa fel om viruset. Mm. Men det spreds med liksom, idén om att det kom från den italienska läkaren Lidia Rota. Lidia Rota. Och när man kollar upp henne så finns hon, men hon har en annan funktion. Hon är ordförande för en hjärt- och kärlsjukdomsorganisation i Italien. Och den organisationen hade lagt upp det här kedjebrevet som de hade hittat på sin sida. Precis. Men innan dess så hade det varit WHO och det var UNICEF. Och innan dess, när det kom från Kina,
Då var det någon som sa, jag har gått ut och käkat med mina vänner. En av deras farbröder jobbar som läkare på ett sjukhus här och här. En kompis, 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 läkare har sagt. Jag brukar tänka när det kommer till sådana här kedjebrev att om innehållet är så här sjukt explosivt, om det verkligen är påståenden av den dignitet, av den storlek som det här är att vi Sverige ska gå i karantän, då borde någon annan än bara ryktespridaren ha hört talas om det. Alltså det är helt orimligt att det bara är de här människorna som skickar sms med skärmdumpar, att det bara, eller skickar instabilder med skärmdumpar, det är ju bara de som har hört detta. Det är klart att om det här cirkulerar så mycket, då har någon journalist hört talas om det. Och då har någon dubbelkollat det. Så jag brukar tänka, de här uppgifterna som finns i det här ryktet, finns de någon annanstans? På någon tidning, någon nyhetssajt, någon tv, radio, någonstans? Då kanske det är trovärdigt. Men om det bara finns här i telefonen, inte så trovärdigt. Och tvärtom, om ett väldigt personligt meddelande, ändå om man klipper ut en bit ur det och söker på det, och det finns på jättemånga ställen, då kan man ju ana sig till att det är ett kedjebrev dessutom. Ja, om det finns liksom överallt, men inte just bara i nyheterna. Precis. Ja, det är ju naturligt, det är ju inte konstigt att vi vill ha information. Vi sitter i en sån här situation där information är guld värd. Det är liksom, återigen, man kan inte understryka det nog. Och just då är vi som mest benägna att bara acceptera vad som helst. Och det är just då det som kanske är bäst att faktiskt hålla koll på vad som är rykten och vad som är information. Ja, och för övrigt så är det ju 1 april idag. Det är det. Ja, dagen som man går ut och försöker att inte bli lurad på och är jättemisstänksam. Mm. Vi tycker ju att man kan ha den inställningen varje dag. Betrakta varje dag som 1 april. Mm. Det kommer vi säkert fortsätta göra under den här månaden, för vi kommer fortsätta så här. Ja, ses på fredag. Det gör vi. Missade jag något, eller?